Ja, god morgon, god morgon. Då är det Janne Persson och statskansliet som pockar på uppmärksamhet igen. Det här är vårt femte program som vi sänder. Och vi i redaktionen sätter oss i nästa vecka tillsammans med kommunchefen Svante Stomberg och går igenom det här och utvärderar lite grann. Jag tittar lite grann i veckan här på hur många tittare vi hade haft på de fyra första programmen. Och runt 1000 visningar har vi haft. Nu vet jag inte om det är bra eller dåligt. Jag vet inte om det är 1000 personer som har tittat. Det kan ju vara 2 som tittar vid varje visning och då är det 2000 som har tittat. Det kan ju vara som så att någon förvaltning eller arbetslag har suttit och tittat på det allesammans på en visning, och det kan ju vara 10 personer som har tittat på den visningen då. Så vi vet egentligen inte hur många som har tittat på våra sändningar, och är det 10 000 som har en uppkoppling och kan titta på det. Vi har ju cirka 10 000 anställda i Borås stad. Och är de egentligen den gruppen som kommer att titta på det här? Vi vet inte riktigt. Vi har många, många frågor. Men vi sätter oss ner och tittar på detta i nästa vecka, som sagt. Vi har ju det här med tiden också. Nu är klockan 8. Det kanske är bättre att sända klockan 9 eller klockan 3 på eftermiddagen och så vidare. Om du har synpunkter på det här så kan du alltid lägga en mail till kompetens@boras.se. Eller så tar du kontakt med Marie Ingvarsson på kommunikationsavdelningen eller Göran Björklund på statskansliet då. Eller mig. Så vi får se om det blir något nästa fredag. Igår så var jag och tittade på, eller lyssnade på ska jag säga, Hasse Persson, våran förre chef för konstmuseet. Han berättade om den här resan som han hade gjort för att få hit Pinocchio-statyn. Mycket spännande och intressant. Och den där Pinocchio-statyn, den står ju där den står tack vare politikers vilja och goda medarbetare i Borås stad. Och Hasse Persson då naturligtvis. Nu har vi Pontus Hammarén som chef för konstmuseet. Och hos Pontus så har vi då en anställd som heter Carolina Palén. Så att, och hon är min gäst idag. Carolina, välkommen till soffan. Tack så mycket. Ja, Carolina, du är intendent på konstmuseet då. Ja. Och vad är detta nu? Berätta för mig. Vad gör en intendent och vem är du? Och berätta någonting för tittarna här nu. Ja. Jag är ju specifikt intendent för rörliga bilder på Borås konstmuseum. Så vi har ju 2 stycken intendenter och en konstmuseichef, ja, som jobbar med all det publika arbetet. Att bygga utställningar, att allt ifrån det mest administrativa till det mest praktiska kan man väl säga. Ja, just. Allt emellan. Ja, lite spännande då att man får lite av varje. Och man det är får ett spännande jobb för att man får ett brett kunnande från liksom teorin och konstvetenskapen till även det praktiska. Och alltså, vi har ju tekniker till vår hjälp, ja, just och sen det, har tänket. Hur är det? Du har en utbildning från New York och jobbat med foto tidigare. Ja, jag är haft en lite brokig utbildningsbana får man väl säga. Jag började med att utbilda mig till fotograf på Gotland först och sen så i 2 år i New York. Okej, spännande. Ja, det är spännande. Men där fick jag, när jag bodde i New York så ser man såklart all konst som finns där och ett helt annat utbud och så vidare, och gav mig lite nya ingångar till vad jag är intresserad av. Okay. Och hamnade mer i den biten då, att det är faktiskt kul att tänka och skriva om utställningar och konst. Så då gick jag vidare med den banan istället. Ja. Har du jobbat länge i Borås stad? Sen mars förra året. Okej. Okay. Mm. Och nu har du redan igång ett symposium kring det här med film och videokonst. Precis. Det här måste väl vara lite nytt och banbrytande? Det är det. Det finns ett stort intresse i branschen, om man säger. Det är ett symposium som handlar om hur konstmuseer och andra konstinstitutioner arbetar med de rörliga bilderna. Som ju såklart har funnits inom konsten väldigt länge.
Men just det här att man samlar på rörliga bilder, att man måste försöka, att man förstår vad det innebär att ha rörlig bild i sin samling. Ja. Och också hur man arbetar med utställningsmässigt. Där ligger vi lite efter, om man ser... I Borås just, eller nej, i Sverige? I Sverige, just det kunnandet. Om man tittar lite, lite längre ut, som i de större institutionerna runt om i Europa, så har man ju faktiskt samlat på film och videokonst när det kom då på 60-talet. Många började samla, alltså på 30-talet, de okay. riktigt gamla institutionerna. Och då såklart har man arbetat fram strategier och metoder för att ta hand om detta. Ja. Men här är det lite nyare, man har inte samlat så länge, det har inte riktigt ålegat museernas uppdrag. Okay. Alltså, jag tror inte man, det har varit lite för svårt, så att vi behöver den kunskapen för att kunna följa konsten och konstnärerna, tror jag. Och Borås konstmuseum är alltså ansvarig för detta för hela regionen, om jag får tro det. Ja. Vi har ett speciellt uppdrag i regionen att arbeta specifikt med rörliga bilder. Så jag försöker bygga upp ett kunskapsnav här, kan man säga. På olika sätt, och symposiet är en del av det. Och det började igår, det här symposiet. Mm. Vad hände första dagen? Berätta här nu. Ja, första dagen så har vi arbetat med samlande och bevarande. Och då har jag bjudit in ett par nyckelpersoner. En tjej som heter Henriette Huldisch från Hamburger Bahnhof i Berlin. Som är en ganska ny institution, men med en äldre samling av både film och videokonst. Då. Som berättade om det arbetet som hon har gjort på den institutionen för att få reda i alla de juridiska och tekniska och bevarande frågorna i sin samling. Mm. Hon har jobbat med det i många år nu. Okay. Så att, jättemycket kunskap. Sen så hade vi också bjudit hit Jan Holmberg från Ingmar Bergmans stiftelsen. Ja, just det. Som har ett helt annat förhållande till mediet som film. På vilket sätt har han ett annorlunda förhållande? Ja, det har ju alltid filmen och filmvärlden och konstvärlden överlappar ju på många sätt. Men det är ändå två olika dinosaurier på något sätt. Ja. Som mer och mer börjar liksom så där väva samman i alltså på många olika sätt. Konstnärer börjar arbeta med produktionsteam och så vidare nu, men det har varit separerade distributionsvärldar, ekonomier och så vidare. Så att han kommer ju från en annan värld. Men mer åt filmhållet. Mer då? Åt filmhållet. En Henriette, absolut. Ja, ja. Vilka är det nu som besöker symposiet? Mm. Vad har du för... Är det cheferna som kommer hit då som vanligt, eller? En del chefer. Ja, okay. Som gillar att resa kanske. Nej. Ja, ja. Men många av de som arbetar praktiskt med de här frågorna. Så att dels då... intendenter som arbetar med samlingar och som kommer, om man inte redan behöver hantera de här frågorna så kommer man behöva det inom en snar framtid med tanke på hur mycket rörliga bilder finns på konstscenen. Mm. Och man har ju faktiskt som ett museum ett uppdrag att följa konsten och konstnärerna. Har de olika formerna där då? Liksom. Ja, precis. Mm, mm, mm. Och sen pratade när vi hade vårt lilla förmöte som jag har med de flesta gästerna, så pratade vi lite grann om det här med att du skulle starta nätverk på något vis. Mm. Eller? Ja, vi hoppas ju att med att samla branschen på sånt här sätt, knyta viktiga kontakter som man kanske kan upprätthålla också och fortsätta diskutera med. Det är alltid viktigt att... Och just när man samlar en här skara av människor som arbetar på ett mer praktiskt sätt, om en strategiska sätt, så är det ett nätverk som inte riktigt finns idag. Nej.
Men det är spännande tycker jag. Alltså det här nätverkandet är ju oerhört viktigt. Mm. Mm. Det gör att man kan lätt lyfta luren och slå en signal. Och man kan även träffas utanför ett symposium som det här som ni har nu. Och gå igenom rutiner och få strukturer som är någorlunda liknande i alla fall. Eller man får en gemensam förståelse för vad man jobbar med i alla fall. Ja, visst. Mycket. Ja, det är bra. Ni var inne på det här med att hur man skulle reglera och vilka avtal man hade också. Jag tittade här. Här har jag hela programmet då, till vänster om mig. Och då står det där att ni hade en session igår om just detta. Berätta, vad kom ni fram till där och vad ligger där? Det är ett arbete som har pågått under det här året. Ulla Mogren som jobbar på Galleri Konstepidemin i Göteborg ställdes inför problemet att sälja ett videoverk. Jag säger att det är ett problem för att hon visste inte hur hon skulle hantera det. Vad ska man ta betalt? Vad är det jag säljer? Är det en kopia? Det är så mycket frågor. Så att hon satte igång en seminarieserie som handlade delvis om det här. Sen så tog jag över då, eftersom att jag har den här rollen att arbeta med rörliga bilder inom regionen, att arbeta fram ett avtalsförslag. Vilket jag har gjort med hjälp av en arbetsgrupp och en referensgrupp. Och igår då så presenterade vi ett förslag. Okay. Med alla jättemycket komplikationer runt rörliga bilder, såklart. Man vill att det ska vara värt någonting imorgon också. Man vill att det inte... I vår samling till exempel av rörliga bilder på Borås konstmuseum, vi har en samling på 40 verk ungefär. Vilket är en stor samling för ett museum i vår storlek och placering. Så har vi till exempel köpt in signerade DVD-skivor. Okej. Okay. Just den DVD-skivan är signerad då. Ja. Hur känns det om 10 år? Det är mycket som man ska veta innan man köper in. Och då är det här avtalet ett sätt att liksom lyfta alla de frågorna. Så att man faktiskt köper in ordentliga saker som håller också för en framtid. Ja, det är det man jobbar med. Absolut. Och just det här med bevarandet kan jag se som ett problem som privatperson. Mm. Jag satt och tittade på ett kort som togs på min vår familj, min pappa och mamma och deras barn när jag var en 16-17 år, och det är ju borta nu. Ja. Vi har ju inget negativt där heller, utan det har färgerna förändras och så vidare, och det är väl ännu mer så med digitala saker då, alltså digitala. Visst är det så, man kan ju bara tänka digitalt lagrade saker ska jag säga. Man har ju en bild av att det som är digitaliserat kommer hålla för evigt. Det är bara att göra en kopia av filen. Mm. Men som alla känner till så finns det finns alla de här tekniska komplikationerna som handlar om. Alltså man kan jämföra det kanske som Jan Holmberg faktiskt gjorde igår. Att det är svårt att sätta i den där floppy-disken i iPodden. Eller idag. Så att det händer saker. Och man alltså material översätts, så det är inte alltid det går så enkelt som man... Var det Jan Holmberg som hade skrivit boken Slut på filmen? Slutet på filmen? Precis. Precis. Det är ju slående där liksom att... Ja, men ni kommer att jobba på det. Och vad händer då inom skolans område här? Har du kontakter med skolan och så här i ditt uppdrag också? Ja, det har jag. Jag försöker ju alltid ha något pedagogiskt program och bjuda in till, för att det finns ett stort intresse. Det är såklart, det finns en närhet till filmen bland unga människor. Ja, jag visst, använder ju det. Ja, de kör ju med sina androider eller iPhones och filmar både det ena och det andra. En del bra, en del dåligt. Ja, vi skulle nog kunna sitta här ett tag, du och jag. Men nu så börjar vi närma oss sluttid här. Klockan är strax 7:15. Nu har jag min dator här som ni som tittar på oss. Så att nu, och här står det att det är 4 grader utanför stadshuset. Och ja, men det ser ju ganska bra ut, eller vad säger du?
Det är lite moln, men det, jag tror att det, solen kommer säkert gå igenom idag. Jag hoppas på det. Jag tycker att det är dags. Ni får en fantastisk... Du ska rusa iväg och hålla igång symposiet. Lycka till även mycket. Idag. Och tack för att du kom. Ja, tack för inbjudan. Tack för mig då. Det är Janne Persson och gänget här som tackar för fredagssoffans sändning den här dagen. Så får vi se om vi ses nästa fredag igen. Tack och hej.